Hej! Nu ska vi prata bedömning. I läroplanens kunskapskrav så står det ju vad eleven ska uppnå på vilket sätt, i vilken grad, för att få ett visst betyg. Och det är det vi lärare i alla ämnen ska rätta oss efter. Så är det bara. Jag tänkte idag prata lite om kunskapskraven i slöjd. Framförallt mot årskurs 9, för det är det som 7:an, 8:an och 9:an strävar efter. Och jag har delat upp dem i tre olika avdelningar. Första är hantverkskunnandet. Det är viktigt. Det andra är planering, tålamod och egen drivkraft, brukar jag kalla det. Det är nummer två. Nummer tre, konsten att utvärdera och använda slöjdens språk, alltså slöjdens olika uttryck. Men först av allt så går vi igenom hantverkskunnande. Eleven kan på ett välutvecklat och väl genomarbetat sätt formge och framställa slöjdföremål i olika material utifrån instruktioner och egna initiativ. Välutvecklat och väl genomarbetat. Om du tänker i tre stycken lådor som elever har byggt. En väl genomarbetad låda är ju en låda där det som ska vara rakt är rakt. Och det som ska vara slätt är slätt. När du har lagt ner lite tid på din låda, se till att brädorna som du har byggt den av är raka. Och att du har spikat rakt. Och spikar du snett, så istället för att skita i det och låta det vara en springa där, så drar du ut spiken, sätter i en ny. Du filar, putsar och du ser till att den blir rak, stabil och bra. Då är den väl genomarbetad. Och en välutvecklad låda. Det är väldigt svårt om man hafsar igenom ett arbete och bara gör det en gång. Då kan det nämligen inte bli väl genomarbetat. För att det ska bli väl genomarbetat, då måste vi lärare se kanske att det har skett en utveckling. Att din första låda kanske blev lite halvskrutt, för att det var första gången du byggde en låda. Nästa gång så var den lite bättre, du lärde dina misstag. Och tredje gången, du hade en riktig plan för hur din låda skulle se ut. Du tänkte när den skulle vara lock med gången, eller skulle vara någon speciella detalj. Du hade ett mål. Och bara att få till en låda var inte målet, utan att göra en låda som verkligen blev bra och hade ett syfte. Då är den väl genomarbetad. Så det är när du tar dig tid att göra saker ordentligt och bryr dig om detaljerna. Då är den väl genomarbetad och välutvecklad. I slöjdarbetet kan eleven använda handverktyg, redskap och maskiner på ett säkert och ändamålsenligt sätt med precision. Utifrån syftet med slöjdarbetet och kvalitets- och miljöaspekter väljer eleven tillvägagångssätt och ger välutvecklade motiveringar till sina val. Slöjd handlar ju mycket om hantverk. Och när det står så att ni ska kunna hantera handverktyg och redskap och maskiner på ett säkert och ändamålsenligt sätt. Det betyder till exempel att när du slöjdar mycket så förstår du efter ett tag varför det är smart att använda vissa verktyg vid vissa tillfällen. Till exempel om du ska skruva ihop en liten ask som du ska ge bort till farfar eller whatever. Då kanske det inte är de här skruvarna som du ska använda. Och du ska inte heller använda en hammare för att få i skruven, eller hur? Liten sak. Ändamålsenligt, det måste ju vara en liten skruv och en passande skruvmejsel. Ska du bygga en skateboard ramp, då funkar inte de där skruvarna. Då är det de skruvarna. Och med passande skruvmejsel, då är det ändamålsenligt. Det är det handlar om. Och med säkerhet och precision. Att uppnå precision i slöjden, det är svårt att göra på en gång. De första 100 spikarna böjer sig för helvete. Men sen så. Och om du inte ger dig de där första 100 snedspikarna, då kommer du aldrig sen per automatik göra saker med precision. Det måste man öva och misslyckas med och öva igen. Sådär. Och utifrån miljöaspekter, då kan man säga så här att, ja, men är du medveten om vilka material som är bra för miljön att använda? Det kan vara lite svårt att veta. Men till exempel, varför är det smartare att använda träd som har huggits ner
som fällts nära där du bor istället för att köpa in kanadensisk tall. Vad kan det finnas för miljöaspekter där? Såna grejer. Kan det vara smartare att tillverka en smörkniv av trä istället för en av plast? Eller är det smartare att tillverka en av plast? Just det. Sen handlar det också om det här med välutvecklade motiveringar till sina val. Varför valde du det där materialet? Är du medveten om det? Sånt vill vi slöjdlärare höra om. Hur tänkte du när du valde det här sättet? Varför gjorde du det där först? Var det för att du såg att någon annan gjorde det? Bra kanske. Var det för att du har gjort det här förut? Och då gjorde du tvärtom och det gick åt. Så nu valde du att göra så här istället. Bra där. Pröva. Du har ju motiveringar till varför du gör som du gör.